Hörs du? Ja, det hör gör man absolut. Det är aldrig några problem. Men frågan är om du hörs även på filmen. Jag sitter här nu med bostadsminister Stefan Attefall och ska ställa 3 stycken frågor till honom här som han ska svara på. Den första frågan jag har till dig är att du har sagt för en tid sedan att du är besjälad av att få till stånd en högre nyproduktion av bostäder. Vilka hinder finns idag för att vi ska kunna bygga bort bostadsbristen enligt dig? Ja, det finns en massa hinder. Vi måste få fram mer byggbar mark. Vi måste få mindre av regelkrångel både från den statliga nivån. Vi måste titta över plan- och bygglagar och liknande saker. Myndigheterna, men också kommunerna, måste titta över sina regler. Sen måste vi få en bättre konkurrens på byggmarknaden. Vi ser att byggpriserna stiger snabbare än konsumentprisindex. Och så måste vi också stärka hyresrättens ställning och också främja fler också upplåtelseformer. På bred front få upp byggandet. Vilka åtgärder krävs för att komma runt de här hindren som du kan se idag? Ja, jag tror att vi måste sagt var jobba med hela planprocessen. Se över den, hur vi ska kunna få den effektivare på olika sätt. Sen tror jag också att vi måste titta på skatteregler och liknande saker. Vi har sagt att vi ska stärka hyresrättens ställning. Det är en sånt uppdrag som vi har från regeringsförklaringen som vi ska jobba med. Sen handlar det också om att titta igenom hur vi på olika sätt kan få kommuner, byggbranschen, myndigheterna att samverka för att identifiera de här problemen som finns. Jag ser framför mig också i framtiden ett problem med att vi kanske har brist på byggarbetskraft och antal byggföretag i Sverige. Så att vi måste jobba på hela fältet för att komma till rätta med det problem som innebär att vi har byggt i nästan 20 års tid hälften så mycket som våra nordiska grannländer. Okej. Och den tredje frågan är: Hyresgästföreningen, Fastighetsägarna och SABO tog tidigare år fram en gemensam rapport som visade på behovet av en skattereform för hyresrätten. När räknar ni med åtgärdat den obalansen så att hyresrätten inte längre missgynnas skattemässigt jämfört med bostadsrätt och villa? Vi har sagt att vi ska stärka hyresrättens ställning och vi kommer att dra igång ett utredningsarbete här ganska snart för att se över de här idéerna som kommit från Hyresgästföreningen och de kommunala bostadsföretagen och fastighetsägarna. Men också en del andra tankar som finns. Syftet är att under mandatperioden vidta åtgärder som gör att vi får en starkare ställning för hyresrätten, framförallt i nyproduktionsskedet.